Det här facket är redo att provskötas nu, va? Yes. Är det elkopplat så att det fungerar också? Det fungerar. Torktumlare, torktumlare, tvättmaskin, tvättmaskin. Sen kommer det rulla maskiner här dygnet runt alltså. Jag är så jävla nöjd alltså. Jag och våran snickare har fan fixat drömmarnas tvättstuga. Den här kan Jonna aldrig gnälla på. Jonna? Ja? Kommer du? Där är du. Ska du komma och titta? Är ni säkra på att maskinerna får plats här? Ja, det hoppas jag. För när man tittar så här, är verkligen maskinen så här smal och så här lit? Alltså... Ja, men jag tror inte Stein hade mätt fel. Nej, nej, jag hoppas det. Nu ska jag inte upp med det. När jag liksom går förbi och ser det där smala, smala hålet, alltså det finns inte en chans att det passar. Nej, men ser de inte typ små ut om man bara tittar så här? Stein. Är väldigt smala. Ja. Jonna tror att det är för smalt här inne. Det är det ju inte. Nej, men ni har mätt. Ja, men det är för fan så klart vi har mätt. Nej, men... Alltså, den ser fan bred ut. Sluta skrämma på oss nu. Oh, nej, oh, nej, oh, nej, oh, nej, oh, nej, oh, nej. Det är så det är skönt. Jo då. Här har du precision och Stein. Jävlar! Va? Jag tycker att det blir extremt fint. Alltså det ser ju ut som ett kök. Men nej, nej, det här är min stora tvättstuga. Min tvättstuga. Oj, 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 titta! Nu rullar den. Mikael Schumacher, det är du på torktumlare. Det finns ingen som har så snabba varvtider som du. Nej. Det kanske låter skitskumt, men alltså jag älskar verkligen att tvätta och... Åh, jag längtar verkligen. Jag körde på ille. Oj, vilken hicka. Ja, den orkar knappt. Hämta en sax. Nej. Jonna, hämta en sax. Hämta en sax! Alltså. Hämta en sax, sa jag. På riktigt alltså. Där nere! Att ha skägg kan vara så långt ifrån mig som det bara går. Mm. Egentligen så bryr jag mig inte om han har skägg eller inte. För det är liksom inte personligheten som sitter där. Men jag känner ju också som att han ibland klär sig väldigt pojkigt och med keps och så här. Då behöver han ju någonting som är liksom lite manligt. Och skägg är ju manligt. Men det är ju nästrimmer, Jonna. Nej, det är... Jaha. Men det är väl skitsamma vad fan det är? Nej, det är det absolut inte, Jonna. Men det har ju fortfarande en sån där. Så det är ju, alltså... Får jag en då? Ah, ah! Nej, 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 nej. Det är inte... Där... Nej, Jonna. Det här är inte en bra idé. Den fastnar typ, alltså. Jag ska till Australien, jag ska på semester. Det är massa grejer som ska fixas. Det är grejer som ska bokas in, det är bokföring som ska göras. Jag måste hinna packa min väska. Hur ser jag till att de kan få ledigt? Jag kan få ledigt och sen åker jag. Nu sitter den fast. Vi har rätt så mycket att göra innan vi... Alltså jag drar ju till Australien om 2 dagar. Och jag har jävligt mycket att förbereda och fixa innan. Alltså... Ska jag hjälpa dig? Nej. Jag vet ju vad som behöver göras bokföringsmässigt liksom. Mm. Och jag är rätt så... Ja, jag är rätt så klar med det. Det är bara lite småpill kvar typ. Jag kommer att sakna Danielle, det kommer jag. Allt kommer ju pausas över jul. Men vem behöver vi kontakta innan så att allt är bokat? Den här veckan är ju insane. Vi ska försöka liksom innan julen få ihop renoveringen, att allt blir färdigt. För när Danielle åker, då försvinner ju även hantverkare och snickare kort efter. Ska vi ringa golvet direkt? Kakelgranten. Ja. Alltså kaklet. Ja. För då är de borta 2-3 veckor. Och då vet jag att ingenting kommer hända där nere. Så ringer vi Jungs. Och det är jobbigt när man lever i ett renoveringskaos. Och det är fett jävla jobbigt att det går 3 veckor då ingen är här. Sen här, julafton eller dagen innan julafton, då kommer du vara så rastlös så att du inte vet vad du ska göra. Och då kommer jag få 500 samtal om dagen.
Det kan hända att jag ringer ibland när jag inte borde. Det kommer ge varning. Ja, det är en jobbig vecka här. Jag förstår inte hur folk kan tycka det är skönt. Det är för många lediga dagar. Inte bara det. Du måste jobba hela tiden. Ja, men du har ju blivit likadan. Alltså, jag är en väldigt människa som måste röra mig framåt hela tiden. Och jag har väldigt svårt att bara... Ah, nu sitter vi här. Det funkar 3 dagar för mig. Sen det kliar i fingrarna. Nej, usch. Alltså, jag får ångest redan när jag tänker på det liksom. Kan du inte bara som alla andra vara ledig över jul och vara med din familj och vara med Luna Bell? Ja, från den 23 till den 27 kanske. Det är för lite, Jocke. Och om du sitter och ringer mig när jag är i Australien varje dag, trots att det inte är några byggare och sånt där, så kommer du fucka mitt huvud. Jag är den virriga idésprutan. Han är den lugna, trygga punkten som gör de idéerna till verklighet. Bubbelpoolen? Ja, den skulle du tömma vatten på, hade du lovat... Vad heter han? Christian. Men herregud. Det här blir bara värre och värre ju. Ja, men vi var ju tvungna för att få bort uterummet. Jo, men vad ska grannarna säga liksom? Alltså, de kollar in här. Först och främst är det inte ens... Alltså, nu har jag inte ens slått in väggen rätt liksom. Alltså, det är ju... Nej, men det där är Johnny. Det är ju kaos. Varför, vem slår in där i hörnet liksom? Ja, det är Johnny. Och han skyller ju på dig och säger att du har godkänt. Nej, jag har inte godkänt det här. Jag visste inte ens om det här. Det är inte så att, wow, vilken chock jag får när jag och Daniel går ut. Jag vet att det ser ut så där. Men jag har lärt mig att acceptera det. Och det bästa för Daniel är bara att acceptera att det ser ut så där. Tills vi är färdiga och kan komma dit. Ett steg i taget. Det här har inte jag sett ju. Hela uterummet är borta nu. Vad gör man nu då? Väntar tills det blir vår. Ska vi se hur poolen mår då? Den mår inte bra. Gör den inte det? Den där snackar jag om. Ja, men den ska ju rivas. Den får ju må som den mår. Det är den här jag bryr mig om, för den här ska ju vara uppe på terrassen sen. Ja, den mår helt okej ändå. Alltså, det jag behöver göra nu med den här, innan jag tömmer vattnet, är ju... klåra den. Varför ska du klåra den innan du tömmer vattnet? För att det, jag ska klåra, alltså, döda alla bakterier, sen ska jag tömma den och sen ska jag lägga in vatten, nytt vatten igen. Det är ju jävligt mycket att fixa innan jag ska åka, så jag vet inte hur jag ska hinna med allting om jag ska vara helt ärlig. Jag tänker att jag får väl bara ringa runt och försöka hinna med det jag hinner med. Shit. Den som ska njuta av bubbelpoolen är väl den som ska ta hand om den. Jag har inte hoppat in i den här en enda gång under hela året. Det är ju bara en massa andra som badar och knullar och allt möjligt i den här jävla bubbelpoolen. Och så ska jag stå här och, du vet, och byta klor och vatten och få skit för allting. Alltså kolla, det ser ut som, alltså, det ser ut som en atombomb har kommit där på trädgården. Alltså på riktigt. Men alltså kolla här, ingenting är ju täckt för. Alltså allt ligger ju bara helt öppet och du vet. Det här har ju varit här i 6-7 månader. Och vad är det här? Varför är det ett akvarium här? Har inte den varit här i typ en månad nu? Nej, men några veckor i alla fall. Jag har lärt mig en sak som jag är så jävla tacksam över. Och det är att inte försöka förändra saker man inte kan förändra nu. Jag vet att trädgården ser skit ut. Jag fattar att det är mycket i huset liksom och vi reser mycket. Men vi behöver hitta någon som i så fall satt hand om utsidan. Det enda jag tycker vi ska försöka rädda på utsidan, det är bubbelpoolen. Resten låter vara. Vi börjar inomhus. Vi gör färdigt inomhus. Sen går vi ut. Jocke är lite som mig. Han kan inte ta ledigt. Den här människan, det kliar i hans... Alltså han har ju liksom ormar, getingar, bin, smulor. Alltså allt du kan tänka dig har han i sitt hål. Alltså så illa är det. Tyvärr så dras jag in i det också. Jag är också, det kliar också i mitt hål. Det gör det. Det gör det. Men han kommer ju vara med sin familj och sen kommer han sitta här och bara glo på en vägg. Och sen bara, vad ska jag göra nu? Jag ringer Daniel. Yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on our troubles will be out of sight. Jag har ju aldrig firat jul, så jag vet ju varken hur det är att ha jul med eller utan barn egentligen. Och nu vill jag ju verkligen sätta våra egna traditioner i den här familjen. Så, första steget. Gran. Vi ser om det fungerar. Där ja! Nu får ni komma och kolla. Vi har gran. Vi har gran. Ska vi bara köpa pynt sen? Ska du bära mig också? Ja, andra armen.
Nej, men titta, du också får också hänga på hela familjen. Ska du kolla granen? Han är ju också min son på ett sätt. Ni är ju båda mina barn. Bara att han har lite mer hår än dig. Kolla! Titta, vad fint! Alltså, det ser ut som en riktning. Visst gör du det? Jag säger det. 8000 kronors granar levererar. Boom! Ja, jag vet att jag har frågat dig vad den kostar. Jag kan säga så här också, att du underdriver lite. Aha. Ja, jag tror att du säger att den kostar 8000, för det är ändå en, alltså en stor summa. Ja. Ja, men jag har faktiskt kollat upp det. Den kostar nästan 14000. Så varför du ljuger för mig har jag ingen aning om. Gjorde den det? Ja, det gjorde den. 13 av någonting. Åh, jävlar, det var en dyrgran. Den var i tre delar. Ja. Du sätter bara in den i uttaget. Ja, den är helt fantastisk. Det här är ett bra köp. Yes! Jag säger att det var ett bra köp, vet du, pappa. Ja, faktiskt. Och den stick som är riktig gran också. Ja. Jag har ju verkligen bara väntat och väntat på att den där granen ska fram. Och helt ärligt så trodde jag inte att han skulle fixa det här. Vet du vad man ska göra under granen sen? Man ska lägga presenter. Jag ska prova på allt som har med julen att göra. Alltså. Gillar Luna Belda, då gillar jag det. Jag ska göra allt som jag egentligen hatar nu, för nu finns det ändå en mening med det. Tycker du inte så att julgranen blir lite gömd bakom där i hörnet? Ser du mig ens nu knappt? Ja. Det är inte mycket i alla fall. För de som är här borta, de syns typ inte ens. Okej, så jag ska stå här och du ska vara vid granen? Nej, men just nu så är typ 20% av granen tillgänglig och varma. Jag vill i alla fall ha 60% gran. Ja, och jag kan säga så här, du kan få 100% för jag vill inte hänga med granen. En julgran är med fan ingenting du bara stoppar i hörnet, alltså det är det inte. Julgranen, det ska ju vara liksom the moment i rummet, liksom höjdpunkten. Står du här, då ser du typ ingenting och jag ser inga julklappar eller något. Jag blir helt... Men varför ska någon stå där bakom? Nej, men jag vet inte ifall någon vill stå här. Och sen är pelan här. Ser du mig nu eller? Och då är jag ändå precis vid granen, Jonna. Han kändes gömd, trängd. För att det ska vara en bra jul, alltså 50-60% av granen ska vara tillgänglig. Nu känns det som att 20% av familjen har tillgång till granen här. Ja, men vad är det vi ska göra? Om man vill vara vid granen så ska man kunna vara runt hela granen. Vem ska vara vid granen? Varför ska man vara vid granen? Ja, men flyttar du fram granen så ja, men vad är det vi ska hit. Göra vid granen? Då kan de här vara med, de här och de här. Men vet du vad jag tycker? Jag tycker man ska ta bort en del i soffan. I flera månader så har Jocke försökt att få bort den där soffan. Jag älskar soffan. Alltså, den är perfekt. Alltså, det är helt sjukt för ett tv-rum är 80 kvadratmeter. Men granen får inte det space den behöver. Nej, nej, nej. Vi måste flytta på soffan. Jag tror till och med att vi kan våga ta ännu mer gran. Att våga liksom bjuda ut honom lite häråt. Hej! Jag kollar hur mycket bättre det blev. Nu är det mer gran. Det ser för jävligt ut, helt ärligt. Jag tycker granen var bättre i alla fall. Det är ju mer gran nu. Jag vet ju inte om det blev bättre när man tar bort soffan. Det såg ju bara konstigt ut. Jag vill bara att det här huset, det ska vara jultäckt. Vi ska täcka alla plan där man behöver liksom för att få en bra jul. Jag tycker vi har en bra grund nu faktiskt. Nu behöver vi pynt. Vi behöver julbaka. Och vi behöver liksom bli lite juliga mentalt också. I'm dreaming of a white Christmas. Just like the ones I used. Här är julbak. Det ska bli julbak. Man kanske kan göra knäck. Okej, okay, vi behöver till knäck. Pepparkakor kanske. Jonna är ju grym på att baka. Det är ju hennes grej. Hon kan baka vad fan som helst typ. Så att hon håller i julbakningen, det ser jag som något positivt. Hello? Hello? Hello. Idag är det julbak. Bakar vi oss för oss själva eller kommer någon gäst? Jonna kommer också. Vi tänkte väl köra två flugor i en smäll den här gången. Men det är juletider. Det är nu man måste vara snäll, annars får man inga paket av tomten. Och den som absolut har varit en av de snällaste mot oss är ju faktiskt Johnny. Bryr sig alltid och allt sånt där. Så då kände vi att vi måste göra någonting för honom för en gångs skull. Han kan få komma hit någon gång och att det inte är någonting han behöver göra. Utan det är bara sitt ner, fika, ta det lugnt, ät det här förhoppningsvis goda som vi bakar. Nej, men vi får vara lite seriösa och göra fint åt Johnny.
För det förtjänar han fan. Tänk alla gånger han har kommit hit och ställt upp. Förutom den gången han körde sönder muren då. Men om man räknar bort att han har kört sönder våra mur totalt, jämnat den med marken, lämnat ett stort hål, så har han ändå gjort massor bra saker. Ja, verkligen. Vi ringer Johnny väldigt ofta för att få hjälp. Vi vet att det vi säger till Johnny, det tar han vara på. Han lyssnar. Han tar in det. Han fixar det. Så jag tar fram recept till lussebulle då. Det heter lussekatt, lussebulle, lussekusse, saffranskusse eller julkusse. Någonstans vill vi ändå visa uppskattningen tillbaka till honom. Att vi ser allt du gör, vi bryr oss och vi vill gärna bjuda in dig som tack liksom. Smula ner jästen i en degbunk smält matvete. Hur mycket jäst? 50 gram. Det där ska du smula ner. Ja. Och sen ska du smälta det här. Yes. Jonna är grym på att baka. Men jag hatar på ett sätt när Jonna bjuder in mig och Danielle till aktiviteter hon vet att hon är bättre på. För det är det nästan som att hon vill liksom klaga på oss. Den här ska inte vara för varm då, för då kommer inte jästen funka. Okej? Okay? Mm. Utan det ska vara fingervarm. Typ. Men fan är du någon jävla hemskola? Nej men lyssna, nej men på riktigt alltså, ni kommer ju fejla annars. Fingervarmt. Det betyder att ni ska kunna köra ner så här och det ska inte ens kännas som att ni har fingret i något. Känns som hon är vår hemkunskapslärare typ. Alltså jag är inte så jävla duktig på det här med bakeri och sånt. Jag har svårt att hitta tålamodet till att stå där. Det händer lite för mycket för min hjärna för att jag ska liksom hålla koll på det här. Nej, du kan inte stöta med en kniv. Du måste hålla i bladet för att ens kunna få ner den här. Ja, den kan du stöta med. Kolla, han löser. Du är så jävla kung alltså. Inte för att vara sån, men jag är jävligt duktig på att laga mat och baka grejer. Jävligt duktig. Det är bara att jag inte har visat det än. Det här känns riktigt bra. Pizza! Pizza! Jävlar! Habibi! Vad vill du ha på? Allting på? Ja, allting på, kompis! Oj, oj, oj. Kebabpizza, vaniljepizza. Allting för dig. Lussepizza. Lussepizza. Nej, men gud vad snuskig du är. Så du har gjort det. Han gjorde så här, jag lovar. Jo, det gjorde du visst. Jo, för han har mjöl på dicken. Kolla, kolla. Så här, så här står han och gjorde det. Lusselelle, lusselelle. Elva nätter före jul. Hur mår du, lille katten? Musen, 10 000. Det var gott. Jag gillar lussebullar. Jag älskar lussebullar. Ska vi testa att göra världens största lussebulle? Nej. Åh, men älskling! Hej! Så, hans present. Jag vill bara säga att du är jätteduktig, Jonna. Jag vet. Johnny Boy! Där ja. De här armarna har vi väntat på. Nej. Nu ska det hissas på Olle. Nej, jag bär inget då. Jo. Nej. Vadå bär jag? Nej. Jag har sagt till Danielle att jag bär ingenting. Vi ska bara bära fram poolen till framsidan. Nej. Vilken jävla pool? Den bubbelpoolen. Nej, glöm det. Ta på dig tofflorna. Jag älskar ju när man lurar någon som först blir riktigt sur eller ledsen för att sen vända och bli glad. För då känns det som att det där glada, det blir mer. Jag har ju sagt till att jag ligger sjuk i 3 dagar. I världens feber och influensa. Jag jobbar varje dag trots att jag är sjuk. Ja, men sluta. Det är inget 8-16 jobb där, vet du. Vi jobbar när vi jobbar här, eller hur Stein? Hur ska vi göra nu då? Jag hjälper er från fönstret här och ja, men den är på riktigt, tror vi kan lyfta den här på 3 man. Det är bara lite vatten i. Ja. Det var inget vatten i nu, vi var för fan 8 man sist. Jag tror att Johnny gick på det och tänkte mer bara, är ni dumma i huvudet? För jag tror att den här poolen ungefär väger som en mindre bil. Johnny! Ja? Testa i alla fall! Nej! Jo, du är klara! Nej, ja det gör jag säkert, men jag skiter dit. Johnny! Nej! Kom in så ska du få bära en grej här nere istället. Ja, det här är sista gången jag kom på riktigt, Daniel. Men sluta! Jo, jag förklarar för dig hur sjuk jag var och hur dåligt det var. Men vadå sista gången du kommer? Ja. Det som var lite roligt var ju att han hade sagt till Daniel att han var sjuk och också absolut inte skulle bära. God dag. Hej, hej. Vi skojar med dig. Det är ingenting som ska bäras utan vi har gjort en liten överraskning där vi har gjort lite eget fika. Och sen en liten present för att vi vill visa vår uppskattning för att du alltid vill hjälpa till och komma och så. Och här sitter du och skäller ut mig. Ja, vad tror du? Att du inte skäms.
Jag tror att han varit lite rörd när han såg fikat. Jag såg i hans ögon där. Han kände ändå, fan vad gulligt. Ja, det var ju snällt. Sätt dig och fika lite. Ja. Unges nu, han har skällt ut dig. Nej, det har jag... Han har skrikit på mig hela vägen där ute. Det har jag absolut ingen aning om. Men jag var övertygad om att jag legat sjukt. Det är sista gången jag kommer dit. Det kändes verkligen bra att Johnny kom förbi. Man såg på honom att han uppskattade detta. Vet du varför du är här idag? Nej, för att fika och vara trevligt. Nej, för att vi visar vår uppskattning till dig. För att du alltid hjälper oss. Och för att du alltid ställer upp. Och är jävligt schysst. Och är en god vän också. Ja, de överraskade. Det var jätteseriöst film, men man har alltid en misstanke. Har de gjort någonting med lussebullarna? Är det någonting de har gjort? Alltså, har de gjort någonting med kolan eller vad som helst? Liksom? Det var det mest osmakliga skämtet jag var med om. Det var det med Roger, jag fått en stroke. Alltså, dina skämt är så jävla elaka. Roger, fått en stroke. Då slänger vi allt som luktar mögel, allt som vi inte behöver och... Vi behöver inte slänga allt vi inte behöver eller någonting sånt. Det behöver vi inte överdriva nu. Julstäd betyder julstäd. Ja, precis. Och det betyder att få plats med så mycket som möjligt i påsarna. Man vill ju få in lite julfeeling och det får man inte när det är stökigt. Jag ska klappa mig själv på axeln och ta tag i städningen. Sen kan man ha julefrid. Det är fan en släpkärra till den här, alltså. Det är fan läskigt när jag ser hur mycket cola jag dricker, alltså. Det är en till ju. Har vi på fler ställen? Ja, vi har väl där uppe i sovrummet. Ditt kontor, vardagsrummet. Panta är väl inte det roligaste någon av oss tycker. Vi har alltid skänkt de pengarna till hockeylaget i Norrköping som har kommit varje månad och hämtat våran pant. Alltså, jag kommer ju ta flera hundra år och pant. Ja, det är just därför vi brukar skänka bort det här. Eftersom att hockeylaget inte har kommit och hämtat panten så får ju vi ta tag i det här nu. Alltså, vi lever ju snart i ett bollhav med pant. Så vi får ta tag i det där. Åka och panta. Mm. Ska du ha kvar tacobröden? Jo, det kan vi ta. Ska jag svara dem då? Ja. Är du på riktigt nu? Nej. Men det där är onödigt, eftersom att den kan vi faktiskt kasta på ett skräp i. Jag går ut och slänger den här i alla fall. Kan du ge mig en påse så länge då? Jag tror det var sista. Va? Hur fan ska vi rensa då då? Det var ju där jag menade med att kasta inte alla påsar, för då har vi ingenstans att kasta någonting. Jonna är ju så här two-face. Ena stunden kan man vara hur glad som helst. Sen ska man göra något som är lite stressigt eller allvarligt. Då bara... Men du kan ju inte bara ta grejerna så där och kasta. Man kollar ju utgången datum och ja, så. Ja, men kan jag få göra det där först då? Du är ju svinsur utan någon anledning. Går man tillbaka i tiden, inte så långt som till stenåldern, men kanske ett par år tillbaka. Vi var ett bra team och storstäda. Jag vet inte vad som har hänt riktigt. Ska jag köra kylarna? Nej, men vad fan, alltså, jag orkar inte med dig. Alltså, det går inte att städa ihop med dig. Det blir bara så här. Kaos när vi ska göra allting tillsammans. Jag går ut till containern. Absolut, jag gör inte saken bättre för jag blir nervös. Och då börjar jag spexa istället och det är ju ännu sämre. Just nu är det jävligt låg profil som gäller alltså. Jag pallar inte att bråka idag. Jag var ändå på bra humör när jag vaknade. Så jag kommer hålla så jävla låg profil det bara går. Kolla, som Kajsa Kavat sa. Man tager där man haver. Och nu har jag den här. Kan vi slänga skräp i den och tömma fram och tillbaka? Vilket jävla geni. Det kommer ännu fler grejer. Ja, kan vi kasta kinderäggen också? Jag mår så jävla dåligt av att se dem där inne. Ja. Nu gör vi oss av med allt onyttigt, alltså. Men fan, här är ju ännu mer jävla vingummin. Julbocken åker då, baby. Visst. Men hallå, det behöver inte göra så att det blir massa glas och skit överallt. Var det ägg där inne? Mm.
Gamla ägg? Ja, de är nog gamla. Nu håller på att gå sönder här också. Roger, du som har starka armar. Nu får vi kasta hela den här. Ja. Nu kommer det inte funka med. Vad fan är det här i? Ja, det är allt möjligt. Men det är ju fan mat och skit här i. Djursperma. Fy fan! För helvete! Åh, jävlar! Fy fan vad äckligt! Fy fan vad vidrigt! Det ser ut de händerna som när du har varit på toan. Lukta. Fy fan. Jag tycker det rullar på bra. Alltså, jag har funnit mitt kall liksom att vara den som går och kastar. Jag tror att hon kom på lite att hon var lite hård emot mig, för nu har hon lagt sig på en bättre nivå. Nu är hon ändå inte rolig skulle jag inte säga att hon är. Men det finns tendenser till ett leende i alla fall. Nej, fy fan vad äckligt. Åh, fy fan vad äckligt. Åh, vad äckligt. Hur gamla var de där äggen på andra världskriget, eller? Men du har städat upp där. Va? Du har städat upp där. Ja. Är du säker? För alltså, Luna Bell kommer sen. Jag skiter i om jag du har ljugat för mig. Jag har städat upp där. Ja. Jag tror att Jocke tror att han har torkat bort allt för att han inte ser det. Jag vill liksom inte ha att Luna Bell går omkring på ruttet ägg sen. Okej, om du själv vill gå i det, men vi har barn liksom. Jo, men jag tyckte faktiskt att jag tog bort det bra. Mm. Men alltså, det ligger ju intorkat nu. Det är ju som en alltså, hinna på någon millimeter. Det är ju kläggigt och det luktar ju fan, det ligger äggskal. För mig är ju rent liksom att det finns inget ägg kvar. Det ska inte synas att ägget ens har varit där. Det ska inte finnas liksom varken äggvita, ägggul eller äggskal. Här är ju alltihop kvar. Nu går mitt nummer lös i någon skola, så jag har 200 samtal idag minst. Exploderar alltså. Men ska du byta då, eller? Ja. Man tänker ju ganska ofta nu om det är värt att vara en offentlig person. Och någonstans insåg jag att nu är det kört liksom och nu måste jag byta nummer. Och det liksom bara stegrade upp. Nu ringde det liksom varje sekund. Vi hann i alla fall julstäda skafferi och kylskåp. Ja, och skafferiet har vi inte städat sen. Jag tror inte på riktigt vi har städat det sen vi flyttade hit. Nej, så det var ju bara behövligt. Uppenbarligen, eftersom att det var saker som fick. Ja, fan, nu ringer ingen. Och sen väntar jag samtal med, det är det värsta. Kan du sluta ringa? Jag har inte tid. Tack så mycket. Hej då! Snälla människa, det räcker. Du kan sluta ringa. Tack så mycket. Det räcker. Du kan sluta ringa. Sluta ring. Hej då. Ja, vadå sluta ringa? Ja, jag vill att du slutar ringa. Varför kan vi aldrig få en lugn dag? Varför är det alltid något? Jag tror det är 500 burkar typ. Jag tror faktiskt att det landar på det här någonstans. Nu byter vi varje 100 då. Jag har vi varje 100 krona. Ja. Då kör jag såklart bara PET-flaskor. Ja, men det är en smart taktik. Mamma, det är en jävla räv, vet du. En riktig räv. Men snälla! Ska jag behöva leda in de här tomaterna, eller? Jävla burkjävel. Jag försökte göra snabbt, men det går ju inte. För den här jävla tomaten äter ju burkar i 2 kilometer i timmen. Det är inte Usain Bolts variant av pantmaskin i alla fall. Och sen håller den här jävla telefonjäveln på och ringer också. Men vet du vad? Sen underhåll henne istället så kan nej, jag panta. Nej, men jag klarar det. Ja. Nej, men nu är det så jävla fel också. Sluta ringa mig. Hej då. Ibland räcker det med en sån här liten grej att det bara ska rinna över. Och idag var det att behöva byta nummer igen och allt som kommer med det. Och behöva fixa sociala medier, byta alla lösenord. Och då blir det bara för mycket. Jag börjar gråta nu. Alltså. Ja, men hoppa in i bilen då. Varsågod. Jo, men jag vill inte lämna dig i det. Nej, men jag står ju hellre där än att jag hör skrikade barn och gnällig. Liksom.
Jockes telefon ringer. Håller på att gå sönder, alltså. Det blir kaos och Jocke börjar flippa. Till slut ramlar det över. Men gå till bilen så länge då. Är det någonting du ska ha från affären som du ska handla? Va? Vet inte. Hallå? Egentligen skulle jag säga att det här är en helt vanlig jävla dag i vårat liv. Men jag tycker det är så jävla synd att folk inte kan låta oss vara. Kan vi bara skita där och bara avsluta här nu? Jag har inte haft panikångest på flera år, men idag så var det typ så här nära. Jag kände hur det kom, men det liksom utlöstes inte riktigt. Och då... Nej, men då kan jag ha henne, för jag vill inte må så där dåligt att ha henne då. Kom. Jag går hemma, så jag klarar inte av att vara kvar här. Alltså, jag får panikångest. Man tänker ju ganska ofta nu om det är värt att vara en offentlig person. Och... Ofta blir ju svaret nej, men... Det finns ju liksom ingen återvändare och går ju inte sudda ut att folk ska komma ihåg, men vi är. Då måste vi gå hem liksom och lobotomera liksom halva Sveriges befolkning, och det funkar ju inte riktigt så. Jonna? Ja? Vill du komma upp? Vill du hjälpa mig att hitta mina solglasögon? För nu är typ alla borta. Det låg två stycken där inne utav typ 20 par. Oj! Jag har ju diagnosen Asperger. Har du kollat i väskan? Det är ju att jag inte gillar den här intensiva ögonkontakten. Jag känner att jag kan mer vara mig själv när jag har mina solglasögon på mig. Jag blir inte lika exponerad liksom. Då har vi 6 par med de där, men de här två är inte riktigt solglasögon. De är styrka med. Är det styrka idag? Det var ju när jag skulle se smart ut, vet. Har du kollat i ditt kontor? Där kan jag tänka mig att det finns en del. Jag älskar ju accessoarer, allt från klockor till plånböcker till solglasögon. Jag älskar de där små detaljerna så pass mycket att jag har extremt mycket utav varje. Du brukar ju ibland lägga, jag brukar se ibland i hyllorna. Jocke har i stort sett nästan alltid gått med solbrillor. Men när vi träffades var ju extremt fula. Nej. Det var inte snyggt. Hur vore det om man någon gång skulle lägga allting? Någonstans började väl Jocke känna att fan, jag kan inte gå runt med liksom tutti-frutti-briller som är i alla möjliga olika färger. Här är 2 till. Här har du massa. Är det massa där inne? Nej, det är en, men ändå. Någonstans måste han hitta stil. Men är de inte där nere i badrummet? Där har vi ett par till. Jag har hittat 2 till. Hur vore det om du någon gång bara... Kan lägga alla på samma ställe? Lägg upp alla du har hittat här och så ser vi hur vi ligger till. Nu är alla Ray-Ban hittade i alla fall. Jag har ju som mest säkert haft alltså, över 100 par solglasögon. Nu har jag ju börjat rensa bort dem. De här vill jag inte ha kvar alls, för de här är fake. Nu krävs det betydligt mer för att få komma med i min liksom, samling. De här 3 funkar. Jag har höjt intagningskraven varje år. Ja, men vi har 3 par som helt ska kastas. Så nu kanske det bara är liksom 10-15 stycken som platsar där. De här får ju åka ändå. Och de får kvar. Vilken snygging! Oj, oj, oj! Lika va? Cool som farsan! Oj, oj, oj! Kolla här, baby! Kolla! Oh, men shit, vad cool! Frän hund, va? Det här är bara Ray-Bans i denna. Så måste de andra få en egen skål. Min garderob har väl säkert 3 år kvar. Jag har hittat saker jag vill köpa till garderoben, men notan där slutar ju på 6 miljoner någonstans, tror jag. Så jag får avvakta lite. Åh! Oh. Oj! Vad snygging ju! Den stora stekpannan. Yes, jag ska bara tvätta händerna. Bra, baby. Vill säga, vad är bra tänkt? Faktiskt. Jag är ju duktig på att laga mat, men det kommer ju aldrig riktigt fram. Nej. Vi ska bjuda hem lite folk idag. Det blir Margot och Roine som är Jockes fosterföräldrar. Och sen blir det Jockes pappa. Så det här ska bli jättemysigt. Vi ska laga en av Jockes favoritmaträtter, och det är ju kålpudding. Nu är det extremt mycket smör. Jag vet inte om det här kan till och med kan vara för mycket, men vi kör vår variant. Vi vill ha en riktigt jävla smakrik och krämig. Vi gör en fruktansvärt god kålpudding. Sådär, 220. Fixat. Jag har väl tänkt lite taktiskt och vara lite liksom, fin mot Margot Roine, för att jag vet att de gillar husmanskost. Och kålpudding går ju verkligen under svensk husmanskost. Och
idag ska jag leverera världens bästa jävla kålpudding. Jag tror ändå det kommer bli en rolig middag. Mm-hmm. För pappa är ju precis som mig sämst på att kallprata, men jag tror inte han vet det. Jag är ändå taktiskt smart och håller käften för att jag låter så jävla dum när jag försöker göra det. Okay. Pappa gör ju inte det. Han ställer ju så konstiga frågor jämt. Nej, man skämtar ju lite då. Ja, och de sitter inte alltid skämten. Det är lite där som... Men det är väl lite så här pappaskämt, sånt där kommer ju du börja dra sen också. Nej, fast han är så cringe att han blir rolig, fast jag tror inte att han förstår varför han blir rolig. Ja. Margot Roine och pappa hade ju en väldigt bra relation för 20 år sedan. Och jag skulle precis börja få träffa min pappa ordentligt, men då sa ju min mamma bara nej. Han ska inte träffa sin pappa, jag är vårdnadshavare. Och då bröts ju deras relation, så det var ju 20 år sedan de träffade varandra nu. Jag börjar duka fram och göra fint på bordet. Mm. Pappa ska ju få sitta bredvid Roine bara för jävlas med honom. Tvingar jag in i läget att jag sitter här, Margot och Roine där, då blir pappa liksom... Men är det inte bättre att vi gör det här som en fin middag istället för att jävlas så mycket man... Nej, men det jävlas inte. Det, man behöver... Det känns jättekonstigt att du liksom bara vill sätta folk där de är mest obekväma. Kan man liksom inte bara... Nej, men jag tror det är bra för pappa att prata ut lite bara. Det är det jag tror. Okej. Jag tycker det är ganska skönt eftersom jag inte kommer vara lika mycket i fokus. Och jag vet ju att pappa också har problem med samma saker som mig. Jag tror att han tycker det är ganska jobbigt att komma hit när han inte har träffat dem på så här länge. Och nu vet jag, nu kommer ju han få alla frågor. Jag kommer ju vara ganska safe. Du sitter här. Mm. Jag sitter här. Men alltså, jag tror folk bara kommer sätta sig. Nej, nu kommer din pappa. Gör han då? Ja. Åh, jävlar. Här får Roine sitta. Min pappa. Och Margot. Tjena! Hallå, hallå. Välkommen in. Det är varmt här inne, så det är bra. Vi får träffa Margot och Roine. Ja, ja, det ska bli kul. Det var länge sedan. Mm. Kommer inte ihåg många år. Hur gammal var du när du flyttade ifrån? Det är 20 år sedan. Nej, det är exakt 20 år sedan. Så 20 år sedan du flyttade från det? Ja, de kommer ju grilla dig med frågor. Det är spännande. När jag träffade Margot och Roine sist, då, det var ganska stökiga år de där åren. Då, för det var väldigt mycket möten på socialen med mamman och allt det här. Då, och så var det jobbigt även för Margot och Roine. Då, så, men vi fick ganska bra kontakt då. Så. Är det farfar? Är det farfars gullegris? Är det farfar en gång? Är det farfars gullegris? Är det fortfarande bläger? Va? Är det fortfarande bläger? Ja, sist var inte du med när jag träffade er. Min pappa fick väl aldrig någon chans att ha en relation med mig när jag var yngre. Jag var så utåtagerande, jag var så arg för gammalt, så det fanns inte en chans för honom att ens få en början med mig. Hej, hur är det? Bra. Jag tror faktiskt att Jocke och hans pappa kommer varandra närmare. Kan du vinka? Men det är liksom, jag tror ändå att de inte vågar från bådas håll liksom köra fullt ut, utan att de tar liksom ett steg i taget och tar det därifrån. Kan du vinka? Man gör inte på beställning. Jag tror att de båda vill ha varandra i sin närhet och vill liksom vårda det. Så att jag tror att de är väldigt rädda att mista varandra igen. Hej! Kom in, välkomna. Tackar, tackar. Hur ser du? Ja, det är jätteroligt att se dig. Ja, det är en tröttis. Hej! Hallå! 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 Det var länge sedan. Tjena! Tjena, tjena! Det var länge sedan. Ja, är det? Jo, det är bra. Själv då? Jo, det knallar. Jag vet ju att pappa någonstans är som mig lite så här halv obekväm när man blir bombad med frågor. Och alltså, jag förutsåg exakt vad som skulle hända. Jag jobbar ju på Linköping kyrkobrik. Ja. Det var ju också en kompis. Ja. Nej, så Torell är ju från början då. Ja. Och så står jag och tittar på honom, så står han där lite halv och säker vad han ska svara. Men lever dina barn i några förhållanden eller så? Nej, inte just nu. Nej. Tror jag inte i alla fall. Nej. Jag vet aldrig vad som händer. Nej, man vet aldrig. Nej, inte vad jag vet. Det kommer gå ganska fort åt båda hållen. Det var helt naturligt att träffa honom, tycker jag. Han var samma gamle Thomas. Så det känns jättebra. Får jag sitta här bredvid dig? Du får sitta vart du vill, så kan vi flytta omkring glasen om du vill sitta med någonstans. Ja, nej, nu går du då. Blev du död här? Hur gick det? Va? Det var det du ville ha, va? Som du vill ha något. Ja, det är bara att ni tar för er. Kålpudding. Ja.
Det är helt fantastiskt. Ja, men vi gillar att göra lite så här. Ja, helt fantastiskt. För det där är det bästa jag vet när Margot gjort. Är det? Ja. Nej, jag har varit jätteförvånad när du sa att kålpudding liksom. Det var inte det där första maträtt man brukar lära sig. Nej. Liksom. Nej, men vi gillar typ så här stuva potatis och isterband och liksom... Isterband är fint. Ja. Mm. Vad jättegott. Vad bra. Jättegott. Har du Star Wars-signal? Ja. Jag är inte så förtjust i Star Wars faktiskt. Nej, jag hör det. Ju mer Luna Bell växer så förstår man ju det här med att ha en familj liksom. Det är viktigt liksom. Jag vill att hon har trygga och bra personer som bryr sig i hennes liv. Jag tycker faktiskt att det är jättekul att Margot Rogne vill komma hit. Framförallt för att de har haft det tufft med Jocke och Jocke har haft det tufft med dem. Så jag tycker det är fantastiskt att de vill liksom lära känna honom idag och att de alltså vill vara en... Ja, men vad ska man kalla det? En liten extra familj för oss. Jag tycker det är jättefint. Mm. Vad är det? Det som alltid så tråkigt som hade hänt tidigare, det är borta. Det är som det är idag nu alltså. Vill han fortsätta umgås med oss, så vill ju vi. Så det är från båda håll. Vad är gott, Lennet? Mums, mums. Äter du någonting där? Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!